I Östra Kärrtorps kyrka har vi två stycken kyrkklockor. Den ena är skänkt av en arbetsförening i Kärrtorp 1939. Men sen kanske vi har en som kan vara en av Skånes äldsta, som är över 500 år gammal. Min far kom i kontakt med en Axel Odén som forskar lite grann kring kyrkklockor. Det finns ett kärr nere i mossen där, som tillhör klockargården, som kallas för klockekärr. Och där går sägnen om att de skulle ha sänkt någon klocka för att inte fogden skulle komma och ta det, va. Men Axel Odén tror inte riktigt på det, utan han tror att det ska ha funnits en ugn där man stöpte klockor. Och att den klockan som finns här är stöpt där nere. Och 1735 så kostade en klocka 1158 daler silvermynt, och det tog 6 veckor för gjutningen. På den äldsta klockan, som då är över 500, står Andreas Fesit Hack JHS Kapnam. Och det betyder: Andreas gjorde denna klocka. Och detta fick far nedskrivet och skickat till sig från Axel Odén Videgården i Sjöbo 1960. Det kan därför ha kallats för klockekärr. Sägnen har sedermera uppstått i samband med en klockeskatt. För att hindra fogden att ta deras klockor har på flera ställen uppstått historier om att byfolket sänkt sina klockor i sjöar. Och fanns inga sjöar har de använt kärr. Det sägs att det har funnits en klockstapel sidan om kyrkan innan tornet blev uppbyggt.